Sugar 30. Mate 2B, mate 2B, se vuxo, mate 2O, sugar 30, mate 2C, sugar 238. Indra och Fanny ska lösa en ekvation av typen x upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med a. Indira skriver av den andra termen bx fel och får lösningarna negativ 6 och 1. Fanny skriver av den sista termen c fel och får lösningarna 2 och 3. Vilken ekvation försöker de lösa? Alla ekvationer i andragradsekvation så kan man skriva på det här sättet. Egentligen allmänt på är att man kan skriva ax upphöjt till 2. Förlåt. Jo, det är ax upphöjt till 2. Det är allmänt. Men man kan egentligen faktorisera dem så att det blir ax bx där plus c plus d. Nej. Den funkar inte den här. Det här är ju blåsliga. Det är jättetråkigt. Okej, nu kanske det är bättre. Nämen. Vad händer med det? Bx plus d istället. Förlåt mig för det. Är lika med 0, hela tiden så. Och då har man, det är den som vi ska tänka här då. Så om man har x av 1 är lika med 6, är negativ 6. Det vill säga att om jag adderar båda, adderar med 6 här, 6 här, plus. Så har jag x plus 6 är lika med 0. Det var den första. Så om jag har x av 2 är lika med 1. Så om jag sätter här minus 1 där, minus 1 där, så har jag x minus 1 är lika med 0. När jag vet det att de är lika med 0, så det betyder att den här kan jag lika med 0, det kan den lika gärna den är 0 också. Så jag kan sätta in de bägge två där nu. Så om jag säger så här, om jag sätter in bägge två här nu då. X plus 6 multiplicerar med x minus 1 är lika med 0. X där, förlåt för det. Och då kan man multiplicera in dessa och dessa. Det är exakt samma som ni har gjort innan. Så har vi x upphöjt till 2 plus, vad blir det? Negativ x, negativ 1x och sen har vi plus 6x minus 6 är lika med 0. Om vi förenklar den så får vi x upphöjt till 2 plus 5x minus 6 är lika med 0. Det här är Indras som har skrivit bx fel. Så egentligen det är fel den där som han har skrivit bx. Om vi ska titta exakt samma sak som Fanny då, så ser det ut så här. X av 1 är lika med 2 och sen har vi x av 2 är lika med 3. Det är sin nivå så jag ska inte berätta nu. Så har jag x minus 2. Men x minus 3. Går igenom gärna den som jag har gjort innan. Så för att ni kommer att förstå. Och då multiplicerar man allt den här. Och sen den här då. Så har vi x upphöjt till 2 minus 2x.
Nej, minus 3x minus 2x plus 6 är lika med 0. Så har man x upphöjt till 2 minus 5x plus 6 är lika med 0. Så ser ni att egentligen ni kunde se redan i Indiras då. Indras lösning här. Om ni tittar här att hon är det fel här. Det betyder den här är rätt. Så för att rätta till den, det måste vara negativ där. Ni behövde inte lösa den här. Om ni ville inte. Därför att här är bara att det ser som är fel. Så det här är rätt. Det är bara den som är fel. Så egentligen den som de skulle lösa är x upphöjt till 2 minus 5x minus 6 är lika med 0. Det är den som de skulle lösa. Alltså Indra hade fel, så rättade vi, men hon hade rätt där. Okej? Fanny hade fel i C, den här, så rättade vi, men den där är rätt. Så, på något sätt är det den som vi skulle ha gjort. De skulle ha läst, om de har inte kopierat fel.